Oj. Damfotbollens löner tjänar iväg. Hur många miljoner kan en sån där fotbollsspelare tjäna egentligen? I Miko verkar det vara någon som tjänar 15 kronor. Har verkligen råd att betala dem så mycket? Jag tror att det inte är så många lag som det där skenar iväg, utan det är några lag som betalar, kanske då i och för sig väl mycket åt några utländska spelare eller några svenska spelare, men tittar vi generellt så är ju lönerna alldeles för låga i damallsvenskan. Skulle man kunna höja nivån där så att fler spelare i alla fall hade möjlighet att jobba mindre och kunna träna mer, så skulle det ju öka utvecklingen också för damallsvenskan. Det verkar som att tjejer bokstavligt talat behöver bygga upp sin idrottskarriär från grunden. Om man tänker på när Sunnanå skulle gå upp i damallsvenskan, så behövde de nya läktare på sin hemmaarena för att få sin elitlicens. Och Riksidrottsförbundet ville vara med och sponsra, men inte förrän efter läktaren var byggd. Ja, det är ju jättepraktiskt. Det tar väl bara 50 år att odla träd till virket. Och sen ska den ju byggas också. Ja. Tur i alla fall att kommunen var med och sponsrade och läktaren byggdes av privatpersoner och spelare. Annars kanske inte det blivit någonting. Men, ja, egentligen så kanske man bara ska vara glad att de har någonstans att spela. Så var det ju faktiskt inte för dem förr i tiden. Det svåra var att kunna ha någonstans både med träning och med våra matcher. För det fanns ju ingenting. Vi fick använda skolplaner efter skolornas slut på kvällstid. Hade ni tillgång till några gräsplaner? Det hade vi inte, för Norrvalla det fick vi inte beträda, utan då fick vi använda grusplan när vi blev 11 manna. Och aldrig en enda gång fick vi använda när vi spelade en förmatch mot Bastuträsket. Då fick vi använda gräset, annars aldrig beträda gräset, nej. Det är inte bara inom fotbollen som det är lite kämpigt att vara tjej. Tänk om man spelar i Skellefteå IKs damlag. Man skulle just få gå upp i riksserien, som är den högsta serien i damhockeyn. Och man har kämpat hårt hela säsongen för att komma dit, och man har samlat in pengar och allting. Och alla hela laget är så här, hur lyckligt som helst för att äntligen få gå upp. Ja, eller ända tills. Beskedet fick vi ganska snabbt efter säsongen där de hade tänkt att lägga ner. Styrelsen kom över ner och sa att de inte skulle satsa på damlaget i år på grund av att de var för dyra när de skulle gå upp till riksserien. De började direkt gå ut och kämpa för att få fortsätta, och när de fick veta att det var ekonomi, då tog de tag i det och skulle se om de kunde fixa fram pengarna själv. Och det lyckades de ju med. Laget var ju jätteduktigt, så de hade klarat sig jättebra i riksserien. Kanske till och med var och kriga där uppe på toppen. Nu ska vi inte gå in på varför de gjorde det, men de har ju sagt att det var för ekonomin. Men jag tycker att det är tråkigt när de gör det här, för att damhockey som sådan i Sverige, man måste ta fram det, tycker jag. De vet inte riktigt hur bra damhockeyn är i Sverige, de som inte har sett det. Hej, välkomna till Skellefteå IKs styrelsemöte, och idag ska vi prata lite ekonomi. Och jag tänker direkt gå in på det mest självklara alternativet för en förbättrad ekonomi. Och det är att vi ska satsa på vårt damlag, för att en satsning ger oss mer publik för Skellefteåborna vill se på damhockey. Och mer publik genererar fler sponsorer, och fler sponsorer det genererar mindre utgifter till oss som förening. Mer publik leder även till ökad biljett- och fikaförsäljning, vilket ger oss då inkomster. Och mindre utgifter och mer inkomster, det leder ju till att vi får en jämställd och välmående ekonomi och förening. Varför kunde det inte sett ut så på Skellefteå IKs styrelsemöte? Det känns som att det är så svårt för tjejer att synas och visa sin potential inom lagidrotten. Kan det vara så i media också kanske? Det är klart man kan märka en viss jargong ibland. Jag såg nu blev det jättedebatt när damlandslaget tränar mot pojklag. Och även förlorar mot kanske 19-åriga pojkar. Och då blev det direkt debatt att
tjejerna för dåliga. Alltså det blir mycket i fotbollen, jämförs man också väldigt mycket mot killar. Ja, men det gör man kanske inte i friidrott eller andra grenar. Då är det så att det är klart det blir olika tider om man springer ett lopp. Vi har olika fysiska förutsättningar. Så där man kan ju vissa saker blossas upp och göra stort. Så att man kan väl märka det på olika sätt. Och i media när jag jobbar så där, då är det klart att man kanske lägger ner mer pengar när det herrar som spelar, att det är större evenemang. Samtidigt som jag nu när jag jobbar åt TV4 så är det faktiskt stor satsning. Man visar jättemycket från damallsvenskan som man var positivt och med mycket bra tittare. Och inför EM i sommar när det är då på hemmaplan för tjejerna så är det en jättesatsning. Så det är jätteroligt. Men utvecklingen går ju framåt. Det är sjukt kul att TV4 äntligen satsar på tjejerna. Men var det typ inte 733 år sedan Birger Jarl började belysa kvinnans rättigheter och införde bland annat kvinnofrid i Sverige? Och det är inte förrän nu som tjejerna börjar accepteras inom idrotten. Fortfarande så har kvinnorna svårt att konkurrera med männen. Eftersom vi ändå har legat så högt och bra till så har vi kanske inte blivit så påverkade. Att jag märkte sådär så mycket just i Sundan och inte sen i Umeå heller. Men då, jag har hört andra exempel såklart att man kanske har haft större problem i andra föreningar där man både har varit tjejlag och herrlag eller damlag och herrlag som är högt upp. Och då har det blivit ganska stora problem. Och då ser man vissa lag, ganska många har valt att splitta, att man blir en egen förening då för att man har upplevt att vi blir inte behandlade på ett bra sätt. Visst är det konstigt att tjejer och killar inte kan samsas i samma förening? Skellefteå AIKs damlag vill också starta en egen förening, men fortfarande under namnet Skellefteå AIK. Men det blev inte godkänt. Speciellt konstigt är att man inte kan samsas i samma förening när man tillhör en av Sveriges ledande idrottsföreningar. Nej, nu tycker jag att det är dags att vi startar ett nytt kapitel i idrottshistorien.